شالوم شالوم بيتسب إجابير أملاخ سلام تقانا يكرسوس مساخومي كما يسأنيحكم شالوم جز فشاملين جز فريد وجز سنود فارمير إذن زبالة معالت زبالة أقال دبل ناين جو بروغرام ناي ودهاري دي dagliga programmet det bästa ordet för den bästa dagen. سلازق قدم مقب مقراسكم نزق القرصو Så innan ni äter er frukost, ät till det här ordet först. مغنياتو قدم سقانا منفسنا يعبي Och det är för att innan vår kropp, vår ande är större. مزعف قدس لو من نكافلو قال لزتود هيوت بمقلاص من بارد بلي. Och idag ska vi få ta del av att leva det fullbordade livet genom uppenbarelse. إبراهيم 10:7 I Hebreerbrevet kapitel 10 vers. شعوخا أنا إنه أبت مصحف بزعباي صحف يمو وأملاخ فقدك خجبر إلى متسال لخبركم. Och det står så här i Hebreerbrevet kapitel 10 vers 7. Då sade jag, se, jag har kommit för att göra din vilja, Gud. I bokrullen står det skrivet om mig. ريخم يسوع كريستوس كمت خلو بزعباي أفت مصحف صحف ينيمتي. Så när Jesus skulle komma, det står att om honom var det redan skrivet i boken. سلازي كله نا يسوع كريستوس نابرا أنت داريهم صحف كم زبلو كم صحف مسارات نابلي مصحف قدس زارو. Och det är därför när Jesus var här och levde, det var därför han så som skriften säger, så som skrift, så det var så han levde sitt liv. بخلا أزراربا يسوع كريستوس أبيتليهم كولد أقدموا زنبرة بيتيو. Så när Jesus skulle födas i Betlehem, det var något som var redan skrivet. يسوع كريستوس نابجبت خير صحفي نيرو. Att Jesus Kristus skulle gå till Egypten, det var något som var redan skrivet. يسوع كريستوس أمسك الكذب صحفي نيرو. Att Jesus Kristus skulle gå upp på korset, det var något som var redan skrivet. قويتا كابدنجل كولد صحفي نيرو. Det var redan skrivet att han skulle bli född av en jungfru. سلازي يسوع كريستوس سب كوينا مدرخ متصخلو نزتود أن تتصحفن حسب نايجزي أبير نخنا بريمتي. Så när Jesus Kristus skulle födas och leva sitt liv, det var något att leva Guds vilja här redan. سلازي يسوع زنبرو زنبرا نبرا بملؤ بمجلات ناي أملاخ زنبر نيرو. Så allt Jesus levde här, det var uppenbarelse av det som var från Gud. مخنياتو أريد زتود هيوتي نيرو. Och det var för att det var ett liv som var redan fullbordat. مخنياتو ناتنا متسائي ناي أملاخ حلوفي. Och det är för att vår framtid, det är något redan som det har blivit ett historia för Gud. سلا نفس وقفكم أملاخ زودو زصحفو زحنصصو بلان علامة هيوت الله. För var och en av er, det finns redan plan och skrivet agenda från Gud för era liv. أملاخ سلا متسائيهم everything تصبق يرودي وي. Och det är för att Gud har redan fullbordat allt det bästa för era liv. مصحف قدس مزمور داويت 139 I Psaltaren 139 vers 16. كم زبل كاب 15 رايو. Från vers 15 kan vi kolla. بحبو مستفتركو أبكرس مدر مستقالمكو أعتمتي يتخولخان أعينتخا دق خلقو رأياني أتن مدوبات معالتاتي حنتكو خينا برد كلن أم مصحفكا تتصحف أينو. Så från vers 15 står det: benen i min kropp var inte osynliga för dig. När jag formades i det fördolda, när jag bildades i jordens djup. Dina ögon såg mig när jag bara var ett foster. Alla mina dagar blev skrivna i din bok, formade innan någon av dem hade kommit. ريخم كلن معالتاتي أم مصحفكا صحفاتين إلو. Det står alla mina dagar blev skrivna i din bok. بخمي أنت تصحف أنت تبهال دما تقص 17 وأملاقي حسابات كان عيكندي كبوري قطرس كندي عبيلو. Och om man undrar på vilket sätt de blivit skrivna, så får vi svaret i vers 17. Hur ofattbara är inte dina tankar för mig, åh Gud? Hur väldig är inte deras mångfald? እግዚአብሔር አምላክ ስለነፍስ ወቀፍኩም አዝዩ ጽቡቅን ባዘብልን ደሰብል ህይወትን ጽሒፍ ወዲዎ እዩ. Och det är därför Gud har skrivit för var och en av er det bästa, det som är gott och behagligt liv era i boken. ስለዚህ ኣብ ነፍስ ወከፍ ናይ ህይወት ጎደናና ነቲ ንሱ ዝጸሓፈልና በትክክል ከምብረና ዝኽእል መንፈስ ቅዱስ ሰዲዱልና. Och det är därför för att vi ska kunna leva det rätta livet som han har planerat för oss. Han har skickat oss sin heliga ande. ስለዚህ መጽሐፍ ቅዱስ ዮሐንስ 16:13 Så i Johannes evangeliet kapitel 16 vers 13. እቲ መንፈስ ሓቂ ምስ መጸግና ንሱ ዝሰምዖ ዘበለ እዩ ዝዛረብ እምበር ካብ ርእሱ ኣይዛረብን እሞ ንሱ ነቲ ዝመጽእ ከፍልጠኩም ናብ ኩሉ ሓቂ ውን ክመርሐኩም ይልና. Och det står så här från vers 13. Men när han kommer, sanningens ande, då ska han leda er in i hela sanningen. Han ska inte tala av sig själv utan bara tala det som han hör. Och han ska förkunna för er det som kommer att ske. ريخم منفس قدوس نمصائنا نتصحف سلا زفلطو سلا مصائنا نعنا بمغلاص اندار عينا بمنገድ حق ዘበለ كله نخمرحنا يبانا
Och anledningen till varför den heliga ande har kommit in i våra liv, det är för att han vet redan vad som är skrivet om oss. Så han kommer hit för att uppenbara och leda oss in till det. That's why መንፈስ ቅዱስ ኣብ ህይወትና ዝገዳስ እዩ Det är därför den heliga ande är väldigt viktig för våra liv. ንመዓሙቕ ኣምላኽ ንምርምር ንሱ እዩ Det är den som vet djupet av Gud. ብልክዕ ዝመጽእ ዘሎ ዓመት ኣበይ ክትርከብ ኣለካ ድፈልጦ መንፈስ ቅዱስ እዩ Och det är endast den heliga ande som vet exakt vart du borde befinna dig om ett år. ምስኡ ሕብረት ብምግባር ንመጽሓፍካ እንዳርኣየካ ንዕኡ ኸንብረካ ኣፍቅደሉ Så genom att ha en relation och umgänge med honom så tillåter honom att visa dig vad som är skrivet om dig i boken och börja leva det. ንስኹም ብሉጻትን ክቡራትን ኢኹም ሻሎም Ni är värdefulla och segrade. Guds frid.